Varje förare som hanterar sin Volvo hjullastare på rätt sätt höjer produktiviteten, minskar maskinslitaget och kanske viktigast av allt, bidrar till en säkrare arbetsplats. Det är därför väl investerat tid att titta på den här DVD:n. Men kom ihåg att även läsa instruktionsboken, eftersom DVD:n inte ersätter instruktionsboken. Den fullständiga informationen finns alltid i maskinens instruktionsbok. Ta också reda på de lokala säkerhetsföreskrifterna, personlig säkerhetsutrustning och underhåll, eftersom det kan skilja sig från det som ingår i den här DVD:n. Säkerheten är det som alltid ska komma i första rummet på arbetsplatsen. Välutbildade förare och korrekt underhållen utrustning, tillsammans med en välplanerad arbetsplats, utgör en stabil grund för säkerhetskedjan. Människa, maskin, arbetsplats. Innan du använder maskinen är det viktigt att du känner till maskinens instrument och reglage, liksom dess egenskaper och serviceintervall. Den här DVD:n handlar också om körteknik. Här finns grundläggande instruktioner, praktiska idéer och tips om hur du får ut det mesta av Volvos hjullastare. Allt för att uppnå hög produktivitet, låg bränsleförbrukning och minimalt slitage. Så känn dig välkommen till grundläggande körinstruktioner för Volvos hjullastare.